är vi tillbaka. Det blir rätt lite eftermiddag, kvällspass här nu. Jag har varit ute 2 dagar innan och helt dött. Idag är det lite västlig, sydvästlig vind skulle jag vilja säga. Jag får rigga ihop här och så ut och köra. Det är de som är på. Faktiskt rådjur ute vid. Det är inte så här jättedjupt här. Nu kör vi lite skrikigt med svart upphängare så får vi se. Tänkte testa lite innan börjar solen komma fram. Kvällssolen här, så jag ska prova lite skriket innan den kommer fram helt. Kom igen då. Honleda igen. Kan ni ta på de stora dragen?
kan dra. Ska göra några kast här. Torka upp innan jag går till bilen. Nej. Hon är där igen, eller? Ja, vi är överallt. Verkligen överallt. Det blev en liten sväng idag i alla fall, en liten kvällstur. Men det blev lite fiskat i alla fall, lite hugg blev det. Det är kul. Alltid kul när det hugger i alla fall. Vi syns snart igen. Ciao.